Jag brukar säga Kalmar är samma sak som min andra familj. Jag och min barn hänger också. Kom igen Kalmar, kämpa på, de sa. Jag hade en dröm när jag var barn. Jag ville spela i Europa och alla spelade i Brasilien när jag var barn. Jag har samma dröm. Och när jag kom hit, den är min dröm. Min första gång här, jag kände samma sak hemma. Och jag tror det är därför att jag har många år i samma laget. De är så trevliga med mig och med min familj, med alltid. Jag brukar säga Kalmar är samma sak som min andra familj. Jag vet ju också, snart jag också slutar min karriär, men jag är så glad med min tid jag här. När jag kom till Kalmar, jag hade 4 års kontrakt. Och jag tänkte att jag gjorde en bra säsong här. Jag flyttade till andra klubbar utan Sverige. Men jag inte tänkte att jag vill sluta min karriär i Kalmar. Men efter varje år jag kände mig och jag var bättre och bättre för laget. Och när de vill förlänga kontrakt, jag var öppet hela tiden och diskuterade nytt kontrakt. Och min familj också, de är trevligt mycket Kalmar. Men jag tänkte inte jag spela 11 säsonger på samma lag. Det fanns inte i mina drömmar. De hade också en plan för mig efter min karriär. Jag ville jobba som akademietränare. Jag vill hjälpa så många jag kan. Det låter som att du kommer bo i Kalmar resten av livet. På det skulle jag vara en hoppning i Kalmar. Ja, den är svårt jag säger, men jag brukar säga också Gud vet alltid. Men min första tanke är inte flytta tillbaka till Brasilien, utan här min familj har en bra liv här och de vill inte också tillbaka till Brasilien. De vill bara på semester, och när vi är på semester José och Joaquin, min monsa, pappa, när vi ska tillbaka hemma, alltså, snart. Men de har mycket kompisar här också och de trivs mycket Kalma också. Här kommer skottet, Romario i mål! Romario skjuter i mål! Som får in det där till Romario i mål! Romario skjuter i mål! Romario i skottläge igen, skjuter i mål! Den är otrolig. Spela här. Jag har inget ord att beskriva så känsla jag känner. Den är mer att glädje. Den är
alltid så spännande. Och när vi har matcher på söndag igen, jag bara kom hit och gör allt jag kan. Och den är otroligt bra för mig. Flytten till Guldfågeln har ju varit en tudelad fråga. Den kostade ju Kalmar FF oerhört mycket ekonomiskt, och man hade ju tuffa år innan då kommunen tog över driften av arenan. Samtidigt så här i efterhand så var det ju ett måste för Kalmar FF. Vill man vara en elitförening måste du ju ha faciliteterna till det, med loger, restauranger, locka en större publik. Och det gjorde också att man fick hela sin verksamhet samlad på ett ställe med akademin, konstgräsplaner. Och man ser nu då, är det 12 år efteråt, att man också då kan fortsätta utveckla det området med andra faciliteter som gör att man är en hel förening samlad på ett ställe. Och det betyder jättemycket. Hemmafansen har ju bildat sin egen då klack i hörnan, och det är också något med intresset för laget som har vuxit, att man fyller ju hemmaklacken, fyller ju den här hemmastår då, som man säger. Och det finns ju de möjligheterna som inte fanns om man tittar på mindre Fredriksskans, som då kanske var mysigare och låg mitt i staden på något sätt. Men en del av utvecklingen tror jag många känner och förstår att det är, och man har ju möjlighet att göra mycket ute. Från spelarnas håll så talar man mycket om den här kraften som man har hemma med supportrarna, det här stödet som man ger, och sambandet med spelarna har bara de senaste åren vuxit jättemycket. Jag har inte sett det på samma sätt. Det är en känsla där, tycker jag, på Guldfågeln nu som jag inte har upplevt tidigare, kan jag säga faktiskt. Kalmar FF betyder oerhört mycket för den här staden. Jag känner när jag går till jobbet varje morgon, om det har varit en match kvällen innan, har Kalmar FF vunnit, så känns det i den här staden på något sätt. Folk är lite rakare i ryggen, folk vill prata fotboll, folk vill prata minnen, vad som hände på gårdagskvällen. Och har laget förlorat kan man nästan känna att det är en liten våt filt över den här staden. Och det berör många, och framförallt de som bryr sig mycket, känner jag, Kalmar FF betyder allt för många i den här staden. De har en hunga, den är så en sång, och den är jag och min barn hunga också. Kom igen Kalmar, kämpa på. De hunga hela tiden också hem, och Kalmar FF spelar Champions League nästa år. De gillar den också, och den är så kul, och när de hunga när vi är hemma och spelar lite fotboll med dem, och de kom igen Kalmar, kämpa på. Den är så otroligt positiv också, och glädje. Den är så fantastisk känsla också. Fredriksskans, där Kalmar spelade tidigare, var ju väldigt unik, både läget och utformningen av arenan. Och att gå från det till då nya Guldfågel Arena, som har ett läge som är mer avklippt från centrum och med en utformning som är mer likt en traditionell arena, kan ju skapa känslor hos besökare och supportrar. Och att tappa den här unika delen som man hade innan gör ju att man behöver väga upp med andra saker som positiva effekter, som gör att man kan förbese de här delarna. Fördelarna med den här arenan är ju att den är anpassad för ändamålet fotboll, och då har man de här lite brantare läktarna och kommer närmare. Och det kan man ju tänka, man tänker på ett hem också, om du har något äldre som du ska renovera. Man får jättegärna göra saker varsamt och ha kvar känslan, men man måste också se att vad lever vi i för tid och vad har vi för behov? Exempelvis om man tänker på hus, så hade du ju förr mycket mindre kök. Men idag lever du på ett annat sätt där du befinner dig mer i köket. Och ska du då renovera, så
kanske man vill lägga mer yta på köket, men man kan ändå göra det med rätt känsla. Jag tycker ju att Kalmar gjort det bra ändå med tanke på att man har tagit tillvara på klubbens färger både på utsidan och insidan för att snabbare kunna skapa en känsla av ett hem eller sitt hem. Att Kalmar är hemma, ja, eftersom vi är mest här. Vi är där bara semester och då känner man att här är hem och där är semester. Det är samma sak till dem. De känner inte sig, Brasilien är mitt hemland. De säger att Sverige är mitt hemland. Och, men ändå, när vi säger att vi åker till semester, de blir glada och de vill träffa kusin och familjen och ja, ha lite varmt och den här familjeträff med, ja. Men om Sverige och Brasilien möts i fotboll, vilka håller ni? Jag, då är det Brasilien. jag hejar på Brasilien. Och du, Joakim? Jag också. Halv. Nej. Jag är hela Brasilien. Fassa gjorde det avgörande målet. Jag har ju sett det några gånger i målet. Erik säger alltid att jag visar det på julafton, det målet har jag gjort i alla år. Men det, ja. Det finns en VHS-sak. Jag har ingen som spelare längre så jag kan inte visa det längre.